Tja! Hör ni, det är Johan. Det är jag, det här är jag det. Och det här är Karpanen. Det är eller, jag. Fast ni ser inte mig. Jo, nu ser de dig. Ja, nu kommer vi. Där är jag. Såg ni? Eller ska jag komma upp igen? Där är jag. Där. Oh. Idag ska vi spela Game Dev Tycoon. Jajamän, det är, man jobbar med att göra spel. Det är action, man springer runt och ska skjuta aliens på som jobbar på cirkus. Ja. Så nu, vad ska vårt företag heta? Luffa Jockes bordell. Innan jag stoppar in den här snusen, är Knocksgo snusen. Ja, det är helt okej alltså. Vi ska nu göra vårt första spel. Vad ska den heta? Vad spelet ska heta? Snus under läppen stoppan. Det är liksom vad det ska vara. Sport, militär, medieval eller space. Men det där är ju en sport, det är snus under läppen. Ja, det är svart. Ja, precis. Vi måste jobba upp våra pengar. Pengar är bra. Det vet vi. Mer pengar, mer fitta. Det vet man ju. Stor story. Viktig story. Ja, precis. Gameplay är inte viktigt. Nej. Engine är inte heller viktigt. Nej, bara storybaserat sportspel. Ja, vi kan. Jag sitter och kliar sig i nacken. Hur fan tänker ni? Ja, hörru du, Luffa Jocke. Vi tänker så här att vi ska göra världens bästa sportspel. Så håll käften. Ja. Vadå gameplay? Det är ju sportspel. Vad vill de vårat liv, Karpanen? De har just förstört våra drömmar. Vi som tänkte att vi ska satsa på karriär. Hur fan kan de göra så här mot oss? Hur kan de göra så här mot oss? Vad gör vi nu, Karpanen? Vi får skjuta oss själva. Research. Varför ska de researcha för? Vi ska göra piratspel. Ungefär som, vad heter det? The Pirate Bay. Vi gör The Pirate Bay, the game. Story, den behöver vi inte ha. Det är för att dra ner kostnaden. Ja, precis. Story kostar. Kostar penna och papper att skriva ner skiten. Ja, precis. Men vad fan att ta upp penna och papper i alla fall, idiot. Världens bästa spel ska vi göra nu. Det ligger minus i pengar, så nu är det bäst vi får. Ja då, men det här, det är lugnt här. För nu kommer vi släppa världens bästa spel. Det vet man ju att The Pirate Bay Game, den skulle jag sitta och vänta på som ja, ett barn innan julafton. 7 utav 10! Oh, yeah! Kom igen då. Jag tar hand om han senare, Karpanen, det är lugnt. Jag känner några killar ifrån hörnet i vuxna bruk här så. Ja, jag förstår det. Alltså, vuxna har alla en älg studsare bara ute i fall. Game of Soul Success will now have 20 fans. Yay! Oh! Ja, jag Japanese ni... company. Ja, jävla japanaser kommer här och tar våra. Då vill de ju ha någonting som är likt Rayplay. Ja, precis. Vi gör Rayplay i nästa spel. Ja. Sales record. Pirate Bay Games sålde 10 000. Helvete. Oj. Du ser. Vad var det vi sa? Vi har 50 000. 54? 54 000 på banken. Oh. Nu jävlar. Nu blir det här. Nu blir det Rayplay här. Nu jävlar ska de få Rayplay. Ut i Ashley. Men va? Det är våldtar små fläckor. Hur kan man inte gilla det? Not fun. Not fun att inte rapa folk. Hur kan inte det vara kul att springa runt och våldta i spel? Kan ju ingenting utav så här, spelhistoria om det är. Jaha, okej. Okay. Typ som Motorsågsmassaken. Ja, vi gör Motorsågsmassaken med Game Surgery. I heard rumor you're working on your next game. Would you love to do vi gör en intervju! Då jävlar, då ska du se att nu jävlar. Då liksom vet folk att snart kommer Motorsågsmassaken. Luffa Jokers bordella, local startups trying to make it big in gaming soon. That's all the bullets we gave working hard on the next. Maybe you said the next game is going to be a surgery simulation game. Something that's coming is not done before. It's great to see small locks from entering exciting new industries. All the best luck to Luffar Jokers bordell. Alltså det här. Nu är det bara att gnida händerna, Karpanen. För här nu kommer pengarna rulla in som det ska. Det går bra. Nu har vi hype. Nu lägger vi det bakom oss. Och så gör vi klart Motorsågsmassaken. Nu jävlar. Nu stryker vi sträck över det gamla. Och tänker framåt. Som kungen. Vi vänder blad och går vidare. Borde göra en Rayplay-version av kungen. Liksom. Men han knarkar väl och typ knullar massa servitris och grejer. Ja. Och det är jag helt okej med. Skit ner er! Så för helvete, vad vill de oss, Karpanen? De vill ha kuk.
du ställer upp den här gången då så åker, ja, du får och ger dem det så kan jag ställa upp nästa gång då. Så jag sås i rumpan. Så jag bryr mig inte om vad industrin säger. Jag gör ju sojasås. Jävla fan, vad de tjater på oss. Vi har gått över från att göra spel till sojasås. Ja, fan, men det började med att jag var inne i spelbranschen, va. Sen så var det att jag gick över till sojasås, va. Nu har jag fastnat i det här, va. Kom inte ut, va. Det börjar med det. Nu vet jag inte hur jag ska göra för att ta mig ur det, va. Du ska säga att sojasås kommer göra oss miljonärer. Have seen better. Jag är förbannad när det är bästa skåpet vi får det på fucking sojasås. Folk älskar sojasås. Vi ska göra uppföljare nu, sweet chili. Ja, sweet chili sås kör vi nu. Men om det är, jag menar så, det är ju bara Karpanen. Det är lugnt, va, jag kan ju bara ta låna farsans guldkort, va, så löser vi det här. Ja. Så är det ju bara att vi betalar, det blir liksom pappa betalar, va? Ja, han, ja, fan, alltså han har ju eget företag, va? Så att 80 000 är ju typ ingenting egentligen, va? Mm. Det är ju typ, nej, i och för sig, jag behöver inte låna kortet för det är de pengarna jag har i fickan nu, va? Ja. Varför sitter han i garaget, by the way? Jag bor han där? Inte sitter i garaget, det är min fråga. Sex! Oj. Jag gillar sex. Sju! Oh! Folk gillar sweet chili. Åtta, ja. Nej. Sju är inte illa. Kom igen nu. Spänningen sidor. Sex. Nej, men gå och skjut dig själv i ögats vänstra solnedsgångkant. Sen får vi göra nästa kaviar. Man hade rätt, Gartan. Den snusen var ganska okej, okay. Johan Olsson sponsras av sin bror Knocksportion. Jag tror vi fan kan smaska på mig lite ljud i det här spelet. Va? Jag vet, det är farliga steg att ta. Men jag är villig att lägga ut 5000 på ljud. Va? Orka öronvaxen och hämta glasögonen, för nu ska vi se på Storsäljar-Jockes verkstad. Jajamän. Kom igen nu, remouladsås. I believe in you! Åh, varför blir det vart en femma? Ja, jag skiftar mellan fyra, tre. Vart en nya här. Vampyrspel! Oj! Vi ska göra Twilight the Game. Kevins katt bajsar. Ja, smäkt. Bajsar. Vi fick inte plats med mer. Pick topic, vampyr. Nej, men det är sport. Nu släpper vi Kevins katter bajsar och nu förväntar jag mig stora säljsiffror. Oj! Vi levlar upp i grejer i alla fall. Nu gjorde jävlar vad mycket research det kommer. Vi hinner ju inte klart. Kom igen nu, Felix katter bajsar. Det här ska bli bra. En sexa, du ser. Folk gillar när Kevins katter bajsar. En sju, du ser på fan. Oj. Oj, det är sådär, när man gör barnspel, då blir de glada, vet du. Bara, shit, här kommer... Oh. En åtta! God damn, Karpanen! Älskar Kevins katter bajsar! Folk älskar när Kevins katter bajsar, verkligen. Shit, alltså. Och då menar jag det på många sätt och vis. Vi tar 20! Närmast. 20! 20! Säljningar av Kevins katter bajsar! Katbajset Revenge. Det är ett vampyrspel om något. Jättedjup story, Kai's Bicep's Revenge, liksom. Uppföljan. Nu ska vi se vad folk tycker om Kat Bicep's Revenge här. Exakt, ja, det är inte illa pinkat. Men en gång pissade jag på min flickväns ben och hon klev på en manet. Det var illa pinkat. Alltså, varför har han böcker i bokhyllan när det enda han gör är att sitta vid sin dator och göra spel? Det är absolut. Han äter inte, han sover inte. Han läser inte, han pluggar inte, han åker inte ut och träffar folk med sin bil även fast han har en skiftnyckel där som har legat där hela jävla tiden. Han gör inte ens någonting. Nu gör vi en jävla bra game engine här, alltså. Nu slänger vi på peningarna på den, alltså. Och vad ska den heta? Vad ska spelmotorn heta? Den ska heta Dildo Jockes återkomst. De ska se på TV. It's gonna be the best spel in the land, kan jag säga. Om inte och in the word, liksom. The bird is the word, som man säger.
Precis. Best spel in the world. Ja, precis. Det är lika bra. Du slå på stort. Stå på stort, Karpanen. Slå på stort. Vi ska slå så stort. Slå på stort. Slå på ett stort. Jag har slagit stort i många dagar i mina strumpor. Och de gångerna, hur fan skulle jag kunna göra bättre då? Det går inte, Karpanen. Nu släpper vi se nu. På tv. Nu ska du få se. Vänta. Nu. Spänningen är olidlig. Du ska se vad jävlar de kommer älska det här. Och speciellt med våran motor, Dildo Evas återkomst. Ja, den motorn. Den kommer revolutionera. Nu ska vi se recensionerna här. Kom igen nu. Oh. Veva på åtta. Nio. Helvete, åh, 460 100 000. Vi har sålt över 100 000 av se på TV. Se på TV. 65 000 kronor. Och 1 miljon. Vi har slått över 1 miljon. Ja, vi flyttar till större hus. Så kan vi göra jävligt mycket bättre spel. Nu. Jävlar, Karpanen, nu. Vad ska vi göra av alla pengar? We're moving on up to the east side. Över 200 000, Johan. Över 200 000! Över 200 000! Det ökar! Det ökar bara mer! Oh. 228 000! Kan det bli bättre? Det kan det. Det kan bli bättre. Det ska ni se nu, att vi kan vi. Vi är duktiga på det här, vi. Vi vet vad folk vill ha. De vill ha skit. Åh! Oh. Nu kommer banken, ja, du måste betala tillbaka de 166 000 och vi bara, ja. Det kan vi väl göra. Det är inga problem. Nej, vi har fortfarande 867 000 kvar. Just det. Ja, sug på den kan vi göra ett tag. Fishöve. Här kommer en bild på ett fishöve. Det ska heta The Substitute. The Substitute. Jajamän. Och nu vi slår på med stor fan, Karpanen. Nu ser till och med katten är exalterad. Nu vi släpper det substitut. Mm. Du Karpanen, till och med katten är exalterad. Ja, det förstår jag. Ja. Alltså, det substitut som är... Nu ska vi se på recensioner här. 8, nu ser. Ja då, det börjar skapligt, men bättre går. Ja. Bättre. Det är inte bättre på något sätt, det är det. Jag kommer att hemsöka hans hundhus. Och det är ett jävla hundhus, ska ni veta. Där jobbar vi 190 miljoner procent. 190 miljoner procent för nya spelmotorn heta. Aha, okej. Okay. Den här får heta Klet. Vi har vårt eget kletspel. Ja, precis, eftersom att de inte ville. Varför trodde de inte på vårt klet? Ska vi se vad folk tycker om klet. Ni ska dö, kuk. Det är till unga barn. Och så gör vi... vi ska göra en city simulation-spel som heter Vi ska få kuk. Så gör vi den till... Ja, den där. Supertes. Nu jävlar, vi gör ett spel till Supertes. Nej, ja, det är 190 miljoner procent. Ja. Vadå bankrupt? Vad skulle ju... Vadå game over? Ska ni dö eller? Ja, här skulle vi släppa, nu ska ni få kuk. Och så ni bara... Ja. Nej. Nu ska vi vidare. Ja. Vi får börja om, vi börjar om. Vi ska vinna. Vi ska vinna. Det går inte att vinna. Vi ska vinna. Det gör vi inte. För nu är videon slut. Si.